seminarium. Det var ju ett tag sedan sist, men nu har vi så mycket aktuella frågor att dryfta. Så nu går det av stapeln ett nytt seminarium. Vi ska ha, som vanligt, programmet på det sättet att först lyssnar vi en timme på föredrag och sen så går ni in i rummet bakom mig här, ni vet det där trevliga rummet där det alltid står något gott framdukat. Idag ska vi få äta både smörgås och hembakta piroger och ett glas vin. Och det här evenemanget bjuder ju då Lettiska centralrådet till i samarbete med Lettlands ambassad. Vad vi ska prata om idag är ju den finansiella krisen som har drabbat Lettland så oerhört hårt. Och dagens föredragshållare är Per Stenmark. Jag ska presentera honom på det viset som han själv önskar bli presenterad på. Han har mångårig bakgrund inom politiken i Sverige och EU. Och tidigare har han varit riksdagsman och ledamot av Europaparlamentet. Och bland annat var han ledamot av parlamentets delegation till Lettland. Och det var kanske då du blev så väldigt engagerad i den lettiska saken. Per Stenmark skriver också en blogg om Lettland som är mycket, mycket intressant att läsa. Och den heter så här, stenmark.blogspot.com. Per Stenmark har alltså Baltikum som specialitet. Men idag har han också ett företag som heter Per Stenmark Europe Consulting. Vad vi ska höra just idag är följande. Med rätt politik går Lettland stärkt ur krisen. Vi får hoppas att du kan svara på alla dessa svåra frågor som vi alla tänker på. Eftersom Lettland har ju blivit en följetong nu i press, tv, radio och så vidare. Ja, då vill jag slutligen, det kan vara verkligen dags nu att säga hjärtligt välkommen till Per Stenmark. Det är verkligen roligt att du ville komma hit, för Per Stenmark har flygit hit ifrån Skanör idag bara för att hålla detta seminarium för oss. Och han måste också återvända ikväll samma väg, så att det blir klockan 8, kanske 10 över, men sen är det slut för kvällen. Hjärtligt välkommen Per Stenmark. Det ska bli mycket intressant att lyssna med dig. Tack så hemskt mycket. Labdien. Det är i stort sett det enda ordet jag kan på lettiska. Jag brukar alltid vara lite smått skraj i de här situationerna när man ska stå och hålla ett föredrag och så misstänker man att alla de som sitter där ute och lyssnar på en egentligen kan ämnet mycket bättre än vad man själv kan det. Men jag ska göra mitt bästa i alla fall. Det är fantastiskt spännande att vara här. Jag tackar så hemskt mycket för vänlig inbjudan. Hör ni alla om jag talar så här? Ja. Jättebra. Jag tänkte berätta lite grann om min bakgrund, för det är klart att man får ju ibland den där frågan, varför Lettland? Varför sysslar jag med Lettland? Vad kan det vara som gjorde det så väldigt intressant för min del? Jag skulle vilja ange tre stycken olika bakgrunder. Och den första hade eller har med en tjej att göra. Det är ju väldigt ofta så i tillvaron. När jag var tonåring hemma i Skanör Falsterbo så upptäckte jag en ung tjej på stranden. Och hon hade ett väldigt underligt namn, tyckte jag. Det visade sig just att hon hade en bakgrund i Lettland, eller hennes föräldrar hade kommit därifrån 1944, som ju så många lettländare gjorde. Och de hade upptäckt stranden i Falsterbo, därför att de tyckte att det var den som allra mest kom de att tänka på, stranden i Jormala. Och vi blev väldigt goda vänner. Astrid, som hon heter, skulle inte varit med mig här idag, men det gick inte att ordna. Vi har redan följts åt som goda vänner under alla de här åren. Och det gjorde att jag kom också in i hennes familj. Hennes pappa hade varit en ledande statstjänsteman, jobbat för dåvarande presidenten Ulmanis och en massa olika saker. Och därför tvingats att fly från Lettland. Och när han upptäckte att jag hade ett politiskt intresse så satte han mig i en stol och så sa han att nu ska jag berätta om Lettland. Och så gjorde han det på den mycket
underliga svenskar som man ibland kunde höra bland de lettländare som kom hit som så att säga den första generationen. Och för mig var detta väldigt viktigt och ett väldigt viktigt uppvaknande också kan jag säga. Därför att det är med viss skamkänsla som jag fortfarande kan säga, jag visste egentligen inte alls vad Lettland var. Det var ju ingenting man talade om i den svenska skolan. Vi visste ju inte vad Estland eller Lettland eller Litauen var för någonting. Det handlade om estniska eller lettiska Sovjetunionen möjligtvis. Det var ju det enda. Alla kontakter skulle ju gå via Moskva. Och vi hade ju fullkomligt glömt de här länderna. Att det fanns en motståndsrörelse eller folk som hade flyttat ifrån. Det nämndes överhuvudtaget inte. Sen en annan bakgrund till detta är väl många år senare när jag själv var politiker, blev riksdagsman och började tala rätt mycket om de här frågorna. En god vän som estländare som satt i riksdagen som heter Peter Luksep och som ju drev frihetskampen mycket tydligt. Han talade alltid när vi träffades som ungdomar, han talade alltid om Estland. Ibland så himlade vi andra med ögonen så ska Peter hoppa och tala om Estland igen. Men det där var viktigt. Och han nämnde inte bara Estland, för han talade i sammanhanget om Lettland och Litauen också. Han blev så småningom en av de som kommer att driva den så kallade måndagsrörelsen här i Stockholm, som jag tror kommer att bli utomordentligt viktig. Så hamnade jag själv så småningom i Europaparlamentet, som en av de första svenska ledamöterna där. Och efter ett tag i alla de här spelen som man har om vem som ska sitta i vilka utskott och liknande så fick jag frågan om jag kunde bli vice ordförande i den delegation som Europaparlamentet skulle ha till Litauen. Och jag hade aldrig varit i Litauen vid det tillfället. Det var ju väldigt spännande. Så det var den första inblicken i detta och efter ett val när jag hade blivit omvald så fick jag frågan om jag kunde bli ordförande i den estniska delegationen. Och så blev jag det. Och så småningom hamnade jag också i den lettiska. Så det kommer hamna väldigt, väldigt mycket om de baltiska länderna för min del under den här tidsperioden. Det finns också en tredje bakgrund. Jag är styrelseledamot i en stiftelse som min partigrupp i Europaparlamentet har. Och som heter Robert Schuman Foundation. Robert Schuman var ju en av EUs grundare. Och för att hylla honom så bildades en stiftelse. Och i den sitter jag med och är dessutom ansvarig för pengarna. Och när jag satt nere i Bryssel eller Strasbourg så fick jag då samtal från min lettiska väninna Astrid som för tillfället var på besök i Lettland. Och så berättade hon för mig att hon hade alldeles nyligen läst en alldeles förträfflig bok om den dåvarande lettiska presidenten Vaira Vike Freiberga. Och så sa hon att du måste absolut läsa den. Men vi konstaterade ganska snabbt att den fanns ju bara på lettiska och jag sa det klarar jag ju inte. Nej men då får vi ju översätta den, sa hon. Det är ju lättare sagt än gjort. Men jag fick det där exemplaret och jag fick reda på att det fanns en preliminär översättning till engelska av den. Astrid som då hade läst båda varianterna av detta konstaterade att den engelska översättningen var inte alls så bra som den lettiska var. Men jag fick i alla fall med den och så gick jag till ordföranden i den här stiftelsen, han heter Jacques Santerre och var ju tidigare president i Europakommissionen. Och han sa, ja, vi kan väl vara beredda att satsa på att få fram en översättning av den. Så att jag kontaktade då Lettlands ambassadör, EU-ambassadör, Andris Piebalgs, som ju idag är Lettlands kommissionär. Och han tyckte det här lät som en bra idé och han lovade att han skulle kontakta presidenten. Så att jag fick en inbjudan att träffa president Vike Freiberga, så jag och min väninna åkte över. Och fick träffa henne i hennes sommarresidens i Jormala. Vilket var en utomordentligt stor upplevelse. Och vi satt där och pratade om detta. Det var en kopp kaffe. Och hon tyckte det var en alldeles utomordentlig idé att man skulle kunna få den boken översatt till engelska. Och mitt under det här samtalet så vände hon sig om och sa, men översättningen till engelska den är hur rolig som helst. Så hon vände sig till sin man som också var där. Så det här får du ta hand om. Se till så att översättningen blir bra. Så han fick några månader på sig och sen fanns den och så tryckte vi den och vi hade kontakt både med författarinnan till den här boken som heter Ausma Sindina. Ja just det, så är det. Och bad henne att göra boken up to date därför att det var några år som
tidigare som boken var skriven, så att hon skulle göra det. Och allt detta gick på några månader, och sedan hade presidenten och jag gemensamt ett seminarium på den stora bokmässan nere i Frankfurt och presenterade den här boken. Och några dagar efter detta så talade hon dessutom inför hela Europaparlamentet i Strasbourg. Och det är ju så, jag satt som delegationsledare vid den där tidpunkten och satt ganska nära, jag tror jag satt på andra raden. Framför mig hade jag två franska kollegor. De är ju sällan sådär oerhört imponerade när det kommer någon talare som kommer från ett litet avlägset land som de knappt ens har hört talas om. Så när presidenten började tala, och gjorde hon det på engelska, så såg jag dessa franska kollegor sitta framför mig och tala högljutt med varandra. Något oartigt kan man tycka, men så var det. Och sen efter ett par minuter så gjorde president Vike Freiberg en kort paus, och sen stängde hon över till den mest perfekta franska man kan tänka sig. Då såg jag dessa franska kollegor framför mig bara stelade till och lyssnade med en enda gång. Och när de var klar så var de första som var framme hos henne och pratade med henne. Inte om talet, för det hade de säkert inte brytt sig så mycket om. Men att hon talade en alldeles utomordentlig franska. Så att det var alltså en person som verkligen kunde göra sig bemärkt på mycket kort tid inom EU och i det stora, på den stora internationella scenen. Och övertygad om att hon har gjort fantastiska insatser för sitt land. Så här ser boken ut, jag kan gärna skicka omkring den. Så detta är lite kort om min bakgrund. Och sen försöker jag då följa i en blogg där jag skriver lite grann om den aktuella händelseutvecklingen. Den får en lite tynande tillvaro för tillfället. Framtiden är lite osäker som så mycket annat i dessa lite ekonomiskt kärva tider. När jag följde Lettland under mina år i EU och framförallt skulle följa de här medlemskapsförhandlingarna, där man ju kan säga att Lettland kom in lite grann i en andra våg. Från början var det meningen att det var fem länder som skulle gå först. Där fanns Estland med, men inte de två andra baltiska länderna. Men sen blev det en snabb förändring. EU-kommissionen avsattes, det tillsattes en ny under italienaren Prodi. Och deras linje var mycket klar. Alla ska ha samma chans. Och det innebar att då kom Lettland och Litauen med också och fick snabbt försöka förhandla i kapp. Och då fanns det anledning att titta lite grann på alla de olika länderna och jämföra. Eftersom jag då på något vis fanns med i alla de tre baltiska länderna, så försökte jag jämföra den ganska mycket. Och det var rätt intressant när man tittade på Lettland, för man kunde väldigt lätt se att det fanns både en plussida och en minussida för Lettlands del. Och det gällde då att få så att säga plussidan att väga över samtidigt som minussidan skulle komma att bli så liten som möjligt. Och på plussidan fanns då till exempel att Lettland utvecklades på många sätt snabbare än alla de andra länderna. Kanske delvis som en följd av att man ju var en före detta sovjetstat och därmed av ganska naturliga skäl låg efter egentligen alla de övriga. Så man jämförde med andra länder i Östeuropa, så det är ingen tvekan utan att det var på det viset att de som hade haft någon grad av frihet, Polen eller Tjeckien eller Ungern till exempel, de låg då också före i ganska tydliga ekonomiska tal. Men även om man jämförde med Estland så var det ingen tvekan utan att Lettland låg längre bak och ungefärligen på samma nivå som Litauen gjorde. Och allt detta gjorde naturligtvis att då var det naturligen och kanske lättare att man kom att växa ekonomiskt snabbare än vad de andra gjorde. Och det var tydligt att det gjorde Lettland redan med den tidpunkten. En annan sån här sak som man nog ganska tydligt kunde lägga märke till, det var att det fanns en väldigt hög kompetens hos både ledande politiker och ledande civil servants, tjänstemän i statsförvaltningen. De visste onekligen vad de talade om och de visste vilken riktning de skulle gå och de visste vad de ville uppnå för någonting. Därför att för det tredje så fanns det också en väldigt hög ambitionsnivå. Så allt detta kan man säga, det fanns på plussidan, där fanns naturligtvis mycket annat också. På minussidan kunde man ju då konstatera för det första att ekonomin var svagare
än vad den var i nästan alla de övriga länderna som man kunde jämföra med. Det fanns definitivt inget land inom det dåvarande EU som hade en svagare ekonomi än vad Lettland hade. Och det fanns, och det vill jag också sätta på minussidan, det fanns en tendens att vilja komma i kapp snabbare än egentligen alla de andra. Och skulle jag vilja påstå, snabbare än vad som egentligen var realistiskt att kunna åstadkomma på så kort tid. Och detta tycker jag är någonting som det finns anledning att titta tillbaka på idag. Därför att det här tycker jag är någonting som man lider av än idag. Därför att jag tror nog att det var ungefärligen där som man grundlade den där kreditfällan som vi ser idag. Både hos enskilda människor och hos staten. Och därmed också grundlade någon sorts skuldberg. Och allt detta hade förmodligen kunnat se annorlunda ut om man från början hade haft en lite mer realistisk syn på vad som var möjligt att åstadkomma på tämligen kort tid. Det var också där som man började grundlägga den här inflationsfällan, att priser kommer att stiga tämligen ohämmat under rätt lång tidsperiod. En annan sån där sak som jag tyckte slog mig när vi satt i sammanträde med parlamentariker, kollegor, medlemmar av Saiman. Det var att de väldigt ofta, tyckte jag, tog alldeles för lätt på hela korruptionsproblematiken. Att det finns en sådan i Lettland och har funnits är nog alldeles odiskutabelt. Och det är ingen som helst tvekan, detta är också ett arv från Sovjettiden. Den finns ju naturligtvis i alla före detta Sovjetrepubliker. Värre på sina håll, något mildare på andra ställen. Om man jämför det till exempel med estländerna vid den tidpunkten när vi började detta, så hade de kommit betydligt längre med att försöka komma till rätta med detta. Och det är nog någonting som man märker än idag. Och det här är någonting som långsiktigt kom att rycka undan förtroendet för politikerna, de ledande politikerna i Lettland. Även om man nog alldeles odiskutabelt kan säga att de allra flesta av de politikerna är utomordentligt ärliga och bra personer. Eller kan man också konstatera att det har gjorts väldigt mycket under de här åren för att komma till rätta med korruptionen. Så antikorruptionsmyndigheten i Lettland, KNAP, har ju gjort ett utomordentligt arbete. Ibland blivit allt för misshandlade, tycker jag, politiker när diverse högt uppsatta personer har fått lämna sina positioner på ganska, som jag ser det, lösa boliner. Men de har gjort ett stort arbete och väldigt mycket av detta har också följts upp av domstolar. Det har ju fallit många domar under de senaste åren som jag tror varit nyttiga. Och allt detta har också gjort att Lettland har ju också fått ett betydligt bättre renommé i internationella kretsar. Det finns ju en organisation som heter Transparency International som varje år gör en genomgång, kan man säga, av alla länder runt om i världen när det gäller de här frågorna. Och det har Lettland stadigt klättrat under de senaste åren. En tredje sån här sak på minussidan som man kunde se ganska tydligt då var att man hade större problem att hantera minoriteter och gränsproblematiken än vad till exempel de andra baltiska länderna hade. Det kan ju ha sin naturliga förklaring att det finns större etniska minoritetsgrupper i Lettland än vad det gör i Estland, framförallt också vid en jämförelse med Litauen. Och det gör att problemet egentligen hela tiden har funnits där, och det har gjort att Lettland har då också hela tiden ur ett ryskt perspektiv framstått som Rysslands huvudfiende nummer ett. Man kan ju tycka att det är lätt patetiskt att det ska vara på det viset att i jättelika Ryssland kan se på Lettland som en huvudfiende. Men jag menar, om man talar med ryska politiker, ja, det är faktiskt den bilden som de ganska så tydligt målar upp. Även om det nu efter den här flyttningen av krigsmonumenten i Tallinn har blivit en lite annorlunda bild. Och där det är i stor utsträckning också i Estland som pekas ut som en sån här fiende. En fjärde sån här sak på minussidan som jag tycker fanns då och som jag ser tydligt i Lettland än idag, det är att det finns mer av politisk turbulens i Lettland än det fanns då i de övriga kandidatländerna. Om man ska jämföra med någonting idag så man kan väl kunna säga att situationen förefaller idag vara något likartad till exempel Ungern. Regeringen har kommit och gått under hela den här tiden. Det är ju bara så.
Vilket innebär att det finns egentligen ingen verklig politisk stabilitet i landet. Alltså det påminner ganska mycket om hur det var i Italien under en 40-årsperiod från mitten av 50-talet till mitten på 90-talet. Eller den fjärde republikens Frankrike där regeringen bara kunde komma och gå helt plötsligt. Och det har ju varit hur många premiärministrar, hur många utrikesministrar, hur många finansministrar som helst under de här åren. Om man är inne i någon ministerium i Lettland, då är den där traditionen att precis som vi har här i Sverige, att där sitter då alla de tidigare ministrarna på vägen. Och kommer ni in på socialdepartementet eller kommunikationsdepartementet eller vad det nu är här i Sverige, så är det på samma sätt. Och de där längden av tavlor är ungefär lika långa i båda länderna. Det är bara det att för Sveriges del har det speglat 1900-talet. Medan det för Lettlands del har speglat tiden från 1991. Så att jag kanske överdriver lite, men jag menar, det är ungefärligen i den storleksordningen och det visar lite grann hur situationen har varit under den här tiden. Och dessutom kan man ju konstatera att på center-högersidan, och det är politiskt sett där som egentligen all politisk aktivitet har förevarit under den här tiden, så har partier ständigt och jämnt delats upp och man har bildat nya partier. Och ibland har jag ställt mig frågan, och jag har ställt frågan också till ett antal personer och politiker, varför gör man på det viset? Därför att från ett utanförsperspektiv, och det är ju lite grann det som jag som svensk försöker titta på Lettland ur, så är det väldigt svårt egentligen att se skillnader mellan de här politikerna. Så ska jag läsa upp fem av dagens ledande politiker i Lettland. Valdis Dombrovskis, Artis Padriks, Ivar Skudmanis, Sandra Kalniete, Vaira Paigle. Fem politiker som till stora delar tycker likadant, representerar till stora delar samma politiska värderingar, men tillhör fem olika politiska partier. Man kan fråga sig, varför måste det vara på det viset? Är det egot som är så stort som man måste ha ett eget parti? Eller vad beror det på? Jag har ibland försökt att framföra i samtal med ett antal politiker att till slut kan det ju faktiskt komma att bli på det viset att någon helt annan politisk kraft tar över. Därför att de partier man bildar blir så små så de förlorar all form av inflytande. Och det här ser jag som ett stort problem. Och till slut i någon regeringsförhandling så lyckas de ju ändå enas om att kunna bilda regering tillhopa. Men sen går det en kort tid och sen håller inte detta längre och sen måste någon bryta sig ur det hela. Och det tycker jag är beklagligt och någonting som jag tycker att man under en politisk mognadsprocess måste lära sig en del av. Därmed om man väger samman detta med plusfaktorer och minusfaktorer, så tror jag man kan säga att dagens problem går på många sätt flera år tillbaka i tiden. Utländska investeringar och hög ekonomisk tillväxt, högre än nästan alla andra under stora delar av den här tiden, kan man konstatera. Ändå, och det är den stora motsägelsen i sammanhanget, ändå också ständigt stora budgetunderskott. Alltså detta är någonting som liksom inte får lov att förekomma i en ekonomi. Om Sverige har underskott i budgeten till exempel vid olika tillfällen, vilket vi emellanåt har, så beror det ju väldigt ofta på att vi har en låg ekonomisk tillväxt. Vi får inte den tillväxten att räcka till. Och därmed så får man kanske under något eller några år acceptera att man har underskott i budgeten. Men om man kör med överskott i budgeten, vilket Lettland har haft, med tvåsiffriga tal flera gånger, ändå har underskott i budgeten, då beror det bara på att man faktiskt har misskött detta. Och det här har varit en situation som har varit åtminstone sedan 2002. För ungefärligen ett år sedan samtalade i Europaparlamentet med den nya premiärministern Valdis Dombrovskis, som ju var ledamot i Europaparlamentet tidigare. Och han var ju då finansminister under en tidsperiod. Det vill säga under den regering som tillträdde efter valet i Lettland 2002 när Einars Repse blev premiärminister. Och han sa då att man gick fram ganska hårt och sparade mycket, men han tillade också att även vi borde ha gjort mer under den tidsperioden. Och jag tror faktiskt att varje regering, varje finansminister under hela den här tidsperioden borde ha gjort betydligt mer än vad man gjorde för att hålla ner budgetunderskotten. Här har man byggt upp detta år efter år efter år.
och därmed också fått en betydligt större statsskuld. Man hade ju, det är svårt att peka på något annat enskilt land i Europa som haft högre tillväxt än vad man hade i Lettland under de tre åren med Kalvitis som premiärminister. För att då låg tillväxten årligen på 10% eller mer. Men hela tiden ökade budgetunderskotten också och därmed också en ökad skuldbörda. Det vill säga, man kan utan vidare säga att man hanterade aldrig budgeten på det vis som man egentligen måste hantera en statsbudget. Och parallellt med detta så fick man ju de senaste åren också en dramatisk höjning av lönerna. Då kan man ju säga att detta skedde ju från i ursprungsläget mycket låga löner. Men om man jämför lärarlöner i Lettland med Sverige som egentligen ligger under EUs genomsnitt, så är det ju liksom en bråkdel av vad man tjänar här. Så det är klart att det har varit motiverat att höja upp detta. Men när det hela började så fick man ju först en kraftig höjning på den privata sidan som höjde lönerna med kanske 30% om året under ett antal år. Och då sa att regeringen där konstaterat att om vi inte ska förlora varenda duktig lärare eller varenda duktig polis till den privata sidan, då måste vi höja deras löner också. Så de följde ju efter i stort sett i samma tal. Och det man får när man gör på det viset, det är egentligen inte att folk blir rikare eller att de har mer i plånboken, utan man skapar bara inflation av det hela, det vill säga priserna stiger. Och detta är ju ett problem som Lettland också har förföljts av under alla de här åren. Under flera års tid, så månad efter månad efter månad när de här siffrorna kom, i åtminstone tre år i rad, så låg Lettland allra högst inom EU. Och detta var också skälet till att det omöjliggjordes ett inträde i det så kallade eurosystemet. Det var egentligen det enda kvalifikationskravet som man garanterat aldrig någonsin lyckades uppfylla under den här tiden. Så det skapade ett annat problem som hade gjort att situationen också hade kunnat se annorlunda ut om man under den här tiden hade hanterat den här frågan på ett annorlunda, bättre sätt. Många talar ju då om svenska bankers ansvar i den här situationen. Det finns i hög grad anledning att belysa detta. Man studerar historia i andra delar av världen så kan man nu utan vidare säga att det finns delar av neokolonialism över det som har inträffat. Med den jättelika dominans som har funnits ifrån framförallt svenska men naturligtvis andra internationella banker också. Och man kan ju, tycker jag, ifrågasätta om detta har varit riktigt hälsosamt. Men det finns anledning att konstatera att det ligger en del av skulden för allt detta på inte minst svenska bankers agerande. De har agerat i eget vinstintresse. Det är klart att det är en banks uppgift att göra det, men de har ju i högsta grad trissat upp krediterna på ett sätt som definitivt inte var hälsosamt. Jag minns när jag var med goda vänner och så körde man runt i Lettland eller Estland för 5 eller 6 år sedan utanför Riga eller Tallinn och så såg man alla dessa malls, som man vill säga. Stora varuhus, kedjor växer upp. Och den spontana reaktionen var, det kommer ju aldrig att gå. Det kommer ju inte vara någon som har råd att gå och handla där. Men man tjänar 5-6 tusen kronor i månaden, hur många platta tv-apparater ska man kunna köpa då? Och när de stod färdiga, de här varuhusen, konstaterar man de var ju smockfyllda. Det är knappt som man kunde hitta en parkeringsplats. Och folk kom med sina kärror som man baxade fram. Man hade handlat hur mycket som helst. Man ställde sig frågan, hur är detta möjligt? Ja, det visade sig, och vilket vi vet nu efteråt, det var ju bara möjligt därför att man handlade på kredit. Till allra, allra största delen. Sen är det självklart så att det fanns och hela tiden funnits människor som har haft en annan ekonomisk situation. Men den normala inkomsttagaren kunde vara klarade på det här sättet. Och det är klart, i detta ligger naturligtvis också ett ansvar hos de som har satt igång den här processen. Och där har naturligtvis de svenska bankerna därmed också ett tämligen stort ansvar. Allt detta gör ju också att Sverige
genom den svenska regeringen har tvingats att agera. Det allra mesta av detta är, man har säkert agerat väldigt mycket, vad vi har sett en del. Men mitt tips är att det allra mesta av det agerandet har skett i allra största tysthet. Delvis ligger det ju i Sveriges intresse att man gör på det viset. Det har ju hjälpt att undvika att man har fått en devalvering i Lettland. Vilket skulle ha förvärrat väldigt många låntagare situation. Och hade man fått den devalveringen i Lettland så är det nog ganska tveklöst på det viset att Estland och Litauen hade följt efter. Och Sverige hade förmodligen hamnat riktigt, riktigt rejält i klistret för att hantera bankernas än större ekonomiska problem. Så att det är inget tvekan utan att det ligger i högsta grad i Sveriges intresse att undvika den där devalveringen. Om det är så att Sverige skulle drabbas av detta, ja då vet man ju hur många andra länder som skulle följa med i detta också. Så därför när man så småningom, vilket jag ska återkomma till, började diskutera detta med att ta upp stora internationella lån, så fanns det ju en synpunkt från de där stora internationella långivarna från början att kanske skulle man ändå devalvera. Men det där tystnade ganska snabbt för man fick nog faktiskt klart för sig vilken utomordentlig kedjereaktion som skulle kunna bli resultatet av någonting sådant. Nu har ju då den här stora skuldfällan slagit igen med stor kraft. Och det där är inte enbart ett lettiskt dilemma. Därför att vi lever ju i en annan värld nu än vad man levde i för några decennier sedan. Då kunde man möjligtvis isolera detta med ekonomiska nedgångar. Men nu sprids det ju från det ena landet till det andra. Vi lever ju i en värld som befinner sig i sin djupaste lågkonjunktur på decennier och i en finansiell kris som har slagit till med allra fullaste kraft. Och kombinationen för Lettlands del av en nationell och en internationell kris förvärrar naturligtvis den här situationen. Och allt det här kommer att sättas på sin allra yttersta spets den dagen när regeringen Gudmanis fick hela Parex Bank i knät. Och det där var uppenbarligen någonting som kom ganska snabbt. Jag hade tillfälle att själv vara med i en delegation som besökte olika institutioner i Lettland i, jag tror det var maj månad i fjol, och bland annat så satt vi ner med hela bankledningen för Parex Bank och fick nog en ganska klar bild av att det var en synnerligen välskött bank som klarade sig väldigt väl och som kunde redovisa betydligt bättre ekonomiska siffror än nästan alla andra banker, inklusive Swedbank och SE-banken. Därför så kom det nog väldigt snabbt på den här utomordentliga förändringen som inträffade. Och det tvingade regeringen att konstatera att den här situationen klarar man inte ensam upp. Utan man tvingades då komma igång med förhandlingar med stort internationellt lån. Förhandlingar som fördes med IMF, den internationella valutafonden och också med EU-kommissionen. Och det slutar ju då med att den totala notan kommer att skrivas på 7,5 miljarder euro. Om nu detta kommer att räcka till, men det är åtminstone den siffran som gäller i dagsläget. Och samtidigt så tvingades ju då också Lettlands centralbank att börja agera. För att om det inte finns någon som hanterar finanspolitiken på ett riktigt sätt, ja då måste åtminstone någon annan hantera den andra sidan av ekonomin. Och då tvingas centralbanken att istället för att man ska förlora en väldig massa valuta så får de gå in och stödköpa. Och detta fick ju centralbanken med den klippan i spetsen, herr Rimsewitz, gå ut och stödköpa och göra det vecka efter vecka i ungefär 2 månaders tid till jättelika ekonomiska belopp för att kunna undvika en än svårare ekonomisk situation. Och hela den här situationen som därmed har uppstått och som har vuxit fram, och jag har försökt ge en bild av att mycket hade förmodligen kunnat se annorlunda ut om man i tid hade lärt sig att hantera detta. Mycket av detta ställer idag väldigt hårda krav på den nya politiska ledningen i Lettland.
Därför att det är ju så att det här stora lånet, det får man ju inte sådär utan vidare. Utan det ställs väldiga krav på hur man ska hantera den här situationen. Man måste då kunna visa att man anstränger sig långt utöver det rimligas gräns för att få ner budgetunderskottet. Och under ett antal år ska man få bort underskottet helt. Och för det innevarande året så får det uppgå till 5%. Underskottet, ja. IMF accepterar alltså ett budgetunderskott på 5%. Och det innebär väldigt stora besparingar. Och de säger vidare, kan man inte visa att man arbetar i den riktningen och kan man nå det där målet, ja, då blir det inga utbetalningar. Och Lettland har ju redan en gång missat denna utbetalning i skiftet från en regering till en annan. Vilket ytterligare förvärrade valutans situation och ledde till ännu mer av stödköp när det gäller latsen. Så att det kostade utomlända pengar. Nu är detta ett regeringsskifte som man kan konstatera, det sköttes ju väldigt snabbt och väldigt smidigt. Det gick väl 2 veckor från det att Ivar Skullmanis avgick och till det att Valdis Dombrovskis hade blivit premiärminister. Men bara under den tiden förlorade man detta. Och man kan ju då tänka sig hur det hade gått om det där regeringsskiftet hade dragit upp tiden. Eller om man hade kallat till nyval. Så hade det kostat ännu mer, ännu större ekonomiska belopp. Det här besparingspaketet sattes ju igång redan av den tidigare regeringen av Gudmanis och hans finansminister Slakteris. Men den regeringen följer då när demonstrationerna kom att gå lite grann överstyr mitt inne i Riga. Och det är nu oerhört viktigt att den nuvarande regeringen får arbeta långsiktigt med detta. Att man får acceptans för de åtgärder som man vidtar. Det är väldigt svårt idag att säga att det skulle finnas någon typ av andra åtgärder än det som man just nu håller på att vidta. Jag tycker att det spelet som har varit här, att president Sattlers har spelat en konstruktiv roll i allt detta. Han har utsett, som jag bedömer det i alla fall, det bästa ekonomiska teamet. Eller för att tala i de där ishockeytermerna som jag tror är ganska populära i Lettland efter de fina insatser man gjorde i ishockey-VM. Han har just nu A5-man på isen. Jag kan inte bedöma det på något annat sätt. Valdis Dombrovskis tror jag, trots sin tämligen späda ålder, är den bästa premiärminister som Lettland har haft i modern tid. Och han har också de nödvändiga ekonomiska kvalifikationerna. Och han har också under sina år i Bryssel skaffat sig ett väldigt viktigt europeiskt kontaktnät för att kunna få igenom de saker som är nödvändiga. Jag skulle i normala omständigheter säga att den här unge mannen är kanske lite väl kameral av sig. Han är väldigt mycket inne på detta med besparingar i budgeten och liknande. Men i den här situationen så är det som jag ser en alldeles nödvändig egenskap. Och han har ju vid sin sida också den kanske lite kantige, men samtidigt utomordentligt skicklige finansministern Einar Sreppsen. Som verkligen med stor styrka kommer att göra allt som står i hans makt för att driva igenom det som förmodligen är nödvändigt. Men jag ser en stor brist i detta, och det är en sån där sak som jag försöker framföra till lettiska politiker varenda gång som jag träffar dem. Och det är att jag upplever att det här teamet, Dombrovskis Repse, måste lära sig att kommunicera mycket bättre vad de gör och varför de gör det. Så att tala... Nej, inte sinsemellan, för det gör de säkert. Men de måste tala om det för alla väljarna. De måste ut till människorna i Lettland och tala om varför genomför vi de här stora besparingarna. Alltså det är ju inte bara för ro skull, för att vi tycker det är kul att göra det, som vi skär ner budgeten med 40%. Utan vi gör det ju faktiskt därför att det är nödvändigt för att klara av den här ekonomiska situationen. Och vi gör det inte minst därför att de internationella långivarna kräver att vi ska göra det. Från början, precis när Dombrovskis hade tillträtt, så tycker jag han var mycket tydlig. Han var ute i någon presssammanhang och förklarade att
statens kassa kommer att vara tom om 3 månader om vi inte gör någonting. Jag tror faktiskt, jag tyckte man märkade det, det var ett budskap som gick hem. Man förstod vad han talade om. Man förstod att det var nödvändigt att göra någonting dramatiskt. Därför att det han talade om, det var att om vi inte inleder den här processen, då får vi inte heller utbetalt de lånade pengarna. Och då kan vi inte betala ut löner, då kan vi inte betala ut pensioner. Då kan vi inte göra några som helst av de satsningar och åtaganden som vi har satt oss för att kunna göra. Och inte minst, när man nu ska lägga fram en reviderad budget som förutsätter nedskärningar på 40%. Jag har inte hört något land där man har gjort det, reviderat den budget som man redan har antagit och skära ner den med 40%. Så om vi skulle gå upp till Anders Borg och föreslå någonting sådant, Karl hade ju drabbats av akut håravfall. Så det är alltså enorma tal som det handlar om. Och då måste man nu faktiskt vara väldigt tydlig med vad man gör och gå ut och tala om det så mycket som möjligt. Därför att effekten är ju den som vi nu kunnat läsa om de senaste dagarna. Ska man spara så mycket, ja, då kan man inte bara minska lönerna lite grann. Utan då handlar det om att lägga ner kanske vartannat sjukhus i Lettland. Eller att stänga mängder av skolor. Det är väldigt dramatiska effekter som det handlar om. Enskilda människor med låga löner eller inga löner alls, eller låga pensioner eller inga pensioner alls, drabbas än hårdare än vad det skulle skett under andra omständigheter. De måste åtminstone få en möjlighet att förstå varför. Och jag tror att man faktiskt kan få människor att förstå detta om man är tydlig i det man genomför. Jag tror nämligen att om regeringen får möjligheten att arbeta långsiktigt och om de lyckas förklara för väljarna varför de gör som de gör, då finns det en god förutsättning att den pågående krisen också kan få en positiv vändning så småningom. Det handlar om flera år av utomordentligt hårt arbete för att få bort budgetunderskottet och för att så småningom också arbeta bort de olika skulderna. Målsättningen är fortfarande ett EU-inträde, ett euro-inträde ska jag säga. Medlemskap i EUs egen valuta, vilket i allra högsta grad Lettlands ekonomi behöver. Det är förmodligen idag väldigt svårt att säga när det där ska kunna ske. Det talas om olika årtal, men när vi nu ser att problemen är ännu större, då skulle jag bedöma någonstans mellan 2012 och 2015 så bör det med den förra politiken vara realistiskt. Men jag sa ju att det här är något som ställer väldigt stora krav på Lettland. Det ställer också väldigt stora krav på omvärlden. Därför att andra måste också vara beredda att ställa upp på detta. EU måste till exempel vara beredda att ställa upp på olika sätt. Och jag tycker ibland att där vi för 5-6 år sedan mycket välkomnande tog emot alla de här länderna, så är det idag en lite mer avvisande attityd. Ni får faktiskt klara av era problem. Jag menar nog att EU måste vara beredd att ställa upp mycket tydligare än vad man nu gör och förklara att man verkligen står på Lettlands eller de andra östländernas sida när det gäller att hantera detta. Det handlar ju då inte bara om ekonomi. Det handlar om andra frågor också. Det handlar i högsta grad om energifrågan till exempel, som är utomordentligt vital i alla de tre baltiska länderna. Det var väldigt lätt för EU att kräva att Ignalina i Litauen skulle stängas. Och det var motiverat att göra det också, för det fanns ingen möjlighet att uppfylla de nödvändiga säkerhetskraven. Men först nu verkar det som om EU har insett att man faktiskt behöver någonting annat istället. Och Sverige måste också ställa upp väldigt tydligt för att kunna vara med och hjälpa till i den här situationen. Jag upplevde att när Valdis Dombrovskis var här i Stockholm häromdagen, hade samtal med Sveriges statsminister Fredrik Reinfeldt, så nådde han åtminstone fram med budskapet på ett tydligare sätt än vad som tidigare har skett. Och fick en insikt ifrån Fredrik Reinfeldts sida om att det finns goda förutsättningar att Sverige ska kunna fortsätta och medverka till att hitta en lösning på detta. Det skrivits en liten text från nyhetsbyrån Leta i Lettland, så att jag måste använda mina läsglasögon. Men Fredrik Reinfeldt sa då att Sverige väldigt noga följer utvecklingen i Lettland
och förstår den komplicerade situationen som landet befinner sig i och är beredd att stödja Lettlands regerings ansträngningar för att stabilisera den ekonomiska situationen i landet. Och Valdis Dombrovskis kunde efteråt vittna om att han var övertygad om att Sverige, som är fullt medveten om situationen i Lettland, kommer att ta en mer aktiv del i samtalen inom EU för att försvara Lettlands position. Detta sista här tror jag är utomordentligt viktigt. Därför att hittills har det i stort sett bara varit Lettland själv som har förklarat varför de har den här situationen och vad man nu gör för att försöka hitta lösningar på den. Och jag tror det är viktigt att EUs kommande ordförandeland, som ju Sverige är, faktiskt kan stå där och säga vi kan inte kräva mer än så här för tillfället. För att om man nu lyckas med denna jättelika nedskärning av budgeten få till stånd ett budgetunderskott som visserligen inte når ner till 5% som har krävts internationellt utan som hamnar någonstans kring 7%, då ska man inte stå där internationellt och säga ni måste göra ännu mer. Därför att då tror jag att man riskerar att skapa en väldigt allvarlig situation. Och där tror jag det är viktigt, om man nu har nått så långt, så att Sverige är beredd att ställa upp och försvara den politik som faktiskt har förts i Lettland. Det som ju Sverige också kan göra, och där det har hänt en hel del under den senaste tiden, det är att medverka till att hitta lösningar när det gäller den svåra energisituationen. Och det är ju nu mycket nära ett definitivt beslut om att få en energilänk, en gaslänk eller vad det nu är för någonting mellan Sverige och antingen Lettland eller Litauen. Det är inte så stor betydelse vart den går, för meningen är att det ska täcka upp hela det här området. Och jag menar nu att om man då i kombination med detta kan genomföra den budgetrevidering som nu är på väg, det vill säga minska budgetens kostnader så dramatiskt som det är, då är det väldigt viktigt att övriga inser att nu har man för tillfället nått så långt man kan komma. Och så får man se på det hela långsiktigt och så får man ta resten i kommande steg. Och man ska ha klart för sig, det här är en väldigt allvarlig balansgång. Och ju mer nedskärningar man gör, desto mindre fart får man på ekonomin. Desto mindre pengar har ju den vanliga medborgaren i landet att handla någonting. Och desto mer riskerar man ju att gå in i den här recessionen också. Och det här är en situation, om man inte hanterar den på rätt sätt, som kan skapa utomordentligt mycket oro. Och detta är ju faktiskt i ett land där det kanske dessutom finns en del grupper som ibland tjänar på att underblåsa den här oron. Tänk lite grann på situationen som uppstod i Tallinn för några år sedan när man flyttade på några krigsmonument och se vad som inträffade där. Och som i sin förlängning i värsta fall skulle kunna leda till en destabilisering av landets situation. Det skulle bara göra att ont går mot värre. Och det är därför som det är viktigt att nu få rätt reaktioner från omvärlden. Lettland har heller, som jag ser det, inte någon möjlighet till fler regeringsavgångar under den här mandatperioden. Och det är en mandatperiod som sträcker sig fram till september månad nästa år, med val ungefärligen samtidigt som Sverige har det. Och ännu mindre har man förutsättningar att klara av ett nyval. Därför att det är precis som president Valdis Sattlers har sagt, att det där med nyval, det är en lyx som Lettland inte kan unna sig för tillfället. Lettland måste ha en regering som är beredd att ta de dagliga, nödvändiga besluten ända tills problemen är lösta. Jag upplever att man har det idag. Jag upplevde det faktiskt också med den tidigare regeringen, att premiärminister Gudmanis, finansminister Slakteris också var beredda att göra det nödvändiga. Men de hade ju uppenbarligen inte den uppbackning som behövdes. Jag hoppas verkligen att den nuvarande regeringen har detta. Till allra sist. Det är min fasta övertygelse att det finns en framtid bortom krisen. Och att det finns en positiv utveckling i Lettland och i alla andra länder när vi väl har lagt detta bakom oss. Det svenska EU-ordförandeskapet kommer att lyfta fram Östersjön på ett sätt som inte har skett tidigare.
EU har ju väldigt länge haft en sorts medelhavspolitik och satsat mycket pengar på samarbetet där. Men de har egentligen aldrig satsat på att försöka utveckla Östersjön. Och jag är övertygad om att det finns väldigt mycket att vinna på detta och göra detta till ett av de allra främsta tillväxtcentrarna i sett åtminstone i ett europeiskt perspektiv. Och i det sammanhanget har Lettland också utomordentligt mycket att vinna på detta. Men det gäller främst att lära av den här krisen. Att lära av alla de misstag som jag tycker man faktiskt kan se har begåtts tidigare och som man hade gjort det på ett annat sätt förmodligen inte hade kunnat undvika detta, eftersom det handlar om något med en internationell spridning, men där man åtminstone hade kunnat få helt annorlunda effekter än det vi nu ser. Det allra mesta tyder idag på att det går att undvika en devalvering i Lettland. Och det gör att det går att sikta på budgetbalans inom en överkomlig tid. Oklart när detta är, men ändå inom en tid som man kan överblicka. Och därmed också på ett eurointräde någon gång i framtiden. Oklart exakt när, men förmodligen i alla fall inom de närmaste 7-8 åren. Därmed skulle man kunna vara en bit på vägen mot en ny positiv framtid för alla de medborgare i Lettland som idag drabbas så utomordentligt hårt. Tack så mycket för att ni ville lyssna till mig. Vin och en pirog eller två och sen kommer vi tillbaka här och då kan vi fortsätta. Det är mycket trevligare frågor när ni har fått ett glas vin. Spelhallar där man, där aldrig en människa går in, men de finns. Har du någon uppfattning om det? Nej, inte så mycket. Nej, men alltså, det är väl alldeles uppenbart att Lettland är ett land där det finns många, en hel del människor i alla fall, som har väldigt gott om pengar. Och det har väl också en bakgrund i den huvudsak i den första tiden under när friheten hade återvunnits. Att många skudde sig väldigt mycket då. Det är ju inget tvekan utan att det finns en hel del politiker. I ett fall så mot en av de där tre utpekade oligarkerna så driver man ju en omfattande process. Nämligen mot Herr Lemberg, borgmästaren i Ventspils.
Han kan ju åtminstone inte utöva sitt ämbete som borgmästare, men ännu så länge har man ju inte lyckats få igång en domstolsprocess. Och man vill nog vara tämligen säker på att man lyckas med det innan man kör igång det, för annars har man ju gjort bort sig riktigt rejält. Och sen är det ju bara konstaterat, som jag nämnde här tidigare, att det finns ju den här korruptionsmyndigheten som ju driver på och som gör ett mycket omfattande arbete. Till minst under den tidigare chefen Luskutov så gjorde man väldigt mycket. Nu får man ju ändå en ny chef, och det finns väl anledning att hoppas på att de kommer att fortsätta de här processerna. Och när de väl är framme så är det ju många ärenden som har gått till domstol, och det är åtskilliga som har dömts. Så då har jag studerat en del av de där domarna, och det är hårda straff som det handlar om. Så att man gör en hel del. Det är säkert mer att göra. När det gäller skattesatser och liknande så kan jag inte svara på det. Jag undrar om inte då målet på IMF uppnås på 5%, så har man förstått att IMF är villiga att gå med på ett mål på 7%. Nu verkar det inte så sannolikt att man kommer dit heller. Man kanske hamnar på 9-10%. Och hur villiga är då IMF att gå med på det? Vad händer med ett land som då inte får pengarna här? Landet går i princip i bankrott, och det kan alltså ske ganska snart. Ja, alltså det finns ju en politisk realitet som omvärlden tvingas att ta hänsyn till. Jag gör den bedömningen att IMF, EU-kommissionen och andra kommer att vara väldigt tuffa när det gäller att genomföra den här besparingen som man nu har talat om, i storleksordningen 40%. Och jag tror att man möjligtvis kan komma och kräva att gå ytterligare en liten bit på den där vägen. Einar Sreps, finansminister, har ju sagt att när man sparar så mycket så når man inte ner till 5%. Man når förmodligen inte riktigt ner till 7% heller, men han har talat om 7,7% eller någonting sånt. Och han är då beredd att gå vidare så man hamnar på 7%. Och så säger han, därefter måste vi förhandla med de här internationella organisationerna. Då tror jag att han kommer att nå ett positivt resultat. Då kommer de att inse att vi kan ändå inte just nu kräva mer. Så då riskerar man ju den situationen som du säger, att det stoppar inte där. Och jag tror att det är fullt realistiskt att det kan komma att bli ännu värre än så. För när man stryper penningflödet inom ett land så oerhört dramatiskt som man gör, så är det ju ingen som har råd att handla någonting. Det blir ju så, någon påpekade här i pausen, det där med att man dessutom höjer momsen i den här situationen, vilket man ju i allra högsta grad kan ifrågasätta om det var ett vettigt beslut. Men det är ytterligare en sak som förvärrar situationen än mer, och kanske därmed gör att staten får in ännu mindre pengar. Och därmed riskerar man ju att underskottet därmed stiger. Jag tror ju ändå att skulle man komma i en sådan situation, så kommer ändå omvärlden att sitta där och säga, vi kan inte göra mer just nu än vad som redan görs. Vi inser att man sparar så mycket som överhuvudtaget är möjligt, och egentligen mer därtill. Och de ytterligare besparingar som måste genomföras, då måste vi skjuta på framtiden. Jag skulle tippa att det handlar i den situationen där. Ja, varsågod. Det hemska ordspråket kom ju lite grann till mitt sinne. Operationen lyckades, men patienten dog. IMF och Världsbanken är inte kända för att ha några speciellt fina, känsliga pianistfingrar, utan de dundrar fram i sina krav och pekar med hela handen. Alltså det är egentligen också med det vill säga att både finansministern och statsministern har ju en gemensam bakgrund i fysikens värld. Och det var ju en jäkel på att hålla ordning på sedelpressen och stängde nyckeln i floden så ingen skulle våga använda den. Åtminstone förstöra ekonomin ytterligare under uppgångstiden. Med andra ord, finns viss risk för att man är en duktig patolog, men kanske inte så duktig allmänpraktiker. Här är det ju ett gigantiskt informationsproblem. Hur kan man få en nation med sig på något så oerhört hemskt resa som man är på väg att göra? Och när det här börjar ta emot. Hur förklarar man för pensionären som har en grundpension som är bra nivå? Jag kommer inte ihåg vad den är idag. Men 160 lattis. Ja, grattis till att försöka hålla sig lik på det. Så att, och den ska då plötsligt ner 15-20%, så det kan inte vara någon särskilt rolig resa. Mitt enda råd är att IMF kommer inte komma med det goda rådet, och Världsbanken kommunicera ens. Vilka krafter finns det i landet? Vilka andra goda krafter finns det för att få den processen igång? Annars blir det en lyckad operation, men ingen patient kvar.
Vilken nu? Jo, nämligen att det kommunicerar varför du gör detta, varför du var inne på det. Men jag tror inte man själv går och talar om det dåliga betyget för föräldrarna, så att säga, frivilligt. Och det är nyckeln till framgång. Sociologer in på scenen. Ja, jag tror man måste utnyttja sig av alla de människor som har den här förutsättningen att kunna kommunicera. Var de nu finns någonstans. Jag tror att de behövs i Lettland mycket tydligt för att tala om det för alla som nu drabbas och varför de drabbas på det här viset. Jag tror det är viktigt för regeringen att kunna peka på att det handlar om neddragningar för alla. För det, ska man minska löner på alla offentliga nivåer som det talas om, då krävs det att det är samtliga. Det går inte att göra någonting annat. Och sen krävs det faktiskt också folk som kommunicerar detta på den större internationella scenen. Jag blir bekymrad, alltså det skrivs ju normalt sett inte så där jättemycket om Lettland. Det skrivs väldigt mycket mer om Estland ofta. Man har talat om den estniska framgångssagan, men när Lettland var en stor framgångssaga då skrivs inte så där jättemycket internationellt. Men när man har problem, då är det hyllmeter höll jag på att säga, eller spaltmeter. Bara idag har man kunnat läsa hur mycket som helst i mängder av svenska tidningar om detta. Och det är ju naturligtvis förståeligt att det är på det viset. Men det finns kanske en annan sida av detta också som man skulle kunna framföra. För att få ett annat budskap också till internationella beslutsfattare. Inte minst inom EU. Folket på gatan är ju ganska EU... negativa nu för tiden i Riga, och de anser att inträdet i EU, det var början till Lettlands nedgång så att säga. Och jag tror som du säger att nu upplysa folk och få folket med regeringen så att säga, det är en huvuduppgift nu. Men då undrar jag också, har EU inneburit bara positiva vändningar för Lettland? Har inte medfört också en del att jordbruket har lagts ner, boskapsskötseln har liksom lagts ner, sockerfabrikerna har lagts ner? Det här är vad folket reagerar emot i Lettland just nu. De säger att EU kommer med alla problemen. Ändå kan man väl säga att en del av det som du pekar på här så har det ju tillförts rätt mycket mer pengar till Lettland än man hade tidigare. Jag har många synpunkter ska jag säga på EUs jordbrukspolitik. Och tycker att det känns väldigt besvärande att inte nu mer halva budgeten men kanske 40% av budgeten går till detta. Det känns inte som det är det allra mest nödvändiga. Men i och med att den finns där nu och kan utnyttjas även av de nya medlemsländerna så innebär det ju ett penningflöde som i rätt stor utsträckning går tillbaka till Lettland och därmed till den lettiska landsbygden. Så att där har man nog ändå fått en del. Men det man ju har utsatts för på landsbygden, det är ju en internationell konkurrens som man inte hade tidigare. Folk som har kommit utifrån och handlat upp, så det är kanske färre lettländare idag som driver jordbruken som gjorde det tidigare. Men det är klart att det är väl som i alla sådana här situationer att man söker ofta en yttre fiende när något sånt här har inträffat. Och det är väldigt lätt att peka på EU. Det är väldigt lätt att peka på att ja, det gick så jättebra för oss och så gick vi med i EU och så inträffade då detta. Och det är kanske ändå inte på det viset att det finns något direkt samband mellan dessa båda olika saker. Och då krävs det ju faktiskt att EU är med och kommunicerar detta. EU har ju ett kontor i Riga som kanske i detta fallet borde aktiveras och visa också lite tydligare. Ja, tror du att en devalvering är helt utesluten i Lettland i den närmaste tiden? Nej, alltså, man kan ju aldrig helt utesluta det, men alltså skulle man ha genomfört en devalvering skulle man ha gjort det som en allra första åtgärd för ett halvår sedan. Att komma i det här läget nu när man har betalt det jättehöga priset som man har betalt för detta, inte minst för att rädda valutan på det viset man har gjort, då förlorar man ju i båda ändarna. Så nu hoppas jag ju verkligen att man kan undvika detta, men jag är inte tillräckligt mycket ekonom för att våga säga att man kan utesluta det helt. Ingemar, var det du? Ja. Ja, en ganska stor del av de arbetsförda i Lettland
är ju ute och arbetar i olika delar utav EU. Mm. Och de borde ju rimligen nu komma tillbaka och hjälpa till när man då samtidigt skär ner då med 40%. Är det då inte större risk att det ytterligare blir avtappning av de här ländernas arbetsföra befolkning som måste slita för att komma upp? Det är nog en uppenbar risk att man drabbas av ytterligare av det som kallas för brain drain. Framförallt att yngre lämnar. Detta var ju en sådan sak som man såg som ett problem redan när Lettland blev EU-medlem, nämligen att de unga skulle utnyttja den här möjligheten till att skaffa sig erfarenhet i andra länder. Och många lettländare har ju arbetat i flera år nu i de länder som har varit beredda att ta emot detta. Vissa av EUs länder accepterade ju inte den fria rörligheten av arbetskraften. Vi hade ju en omfattande debatt här i Sverige. Det kallades social turism och liknande innan man överhuvudtaget kom fram till att självklart ska man ha möjligheten att komma hit. Och de länder som tagit emot många, vilket det är framförallt Storbritannien och Irland, har ju under alla de här åren när det gått bra ekonomiskt haft en enorm nytta. Och väldigt många har kunnat vittna om detta, om alla som kommit ifrån Polen allra mest, men också ifrån de baltiska länderna. Men nu har ju vinden vänt där också. Jag blev ibland lite skrämd när jag hör uttalanden, inte minst av den brittiska premiärministern, och talar om Buy British och en massa andra saker, och här ska vi nu sysselsätta den brittiska arbetskraften och inte andra. Det är, jag tycker det är väldigt otacksamt mot alla de som faktiskt har medverkat till att skapa välstånd i hans land. Det är säkert många letter idag, framförallt de yngre, som skulle vilja försvinna till andra länder och skaffa jobb där. Men nu är ju situationen i de länderna också helt annorlunda. Och det gör att risken är kanske inte så där väldigt stor. Därför tror jag snarast på att det finns de som nu kommer att återvända hem istället. Ja, är det fler frågor? Ja. Är situationen radikalt annorlunda i Estland och Litauen? Om man kan fråga sig, vad beror det i så fall på? Har de haft bättre ledare? Det andra skillnader. Ja, jag ska inte säga radikalt annorlunda, men den ser något bättre ut i alla fall. Det är inte tal om samma underskott. Om man jämför med de senaste två åren så är det ingen tvekan. Det är ju en enorm skillnad på detta i Estland och Litauen också. Med väldigt stora underskott. Men det är ju inte lika mycket som det är i Lettland. Jag tror att en skillnad här är så att den tidigare estniske tvåfaldige premiärministern Mart Laar uttalade sig just om detta, att ett av skälen till den lettiska situationen är att man accepterar de här underskotten i budgeten även i tider när man hade stor ekonomisk tillväxt. Och de här underskotten, det gör att de här ackumuleras liksom från ett år till ett annat. Och den situationen ser man nog faktiskt inte på samma sätt i Estland och Litauen. Jag tror att man för framtiden nu måste lära sig att acceptera en situation där man över en konjunkturcykel ska ha ett visst överskott i budgeten. Då får man då acceptera att när man har hög konjunktur, ja, då är det överskottet stort. Medan när man är inne i lågkonjunktur, ja, då blir det ett underskott istället. Du har ju ganska lång tid inom som EU-parlamentariker och så. Tycker du att kunskaperna om Baltikum har ökat? Vi kanske kan bortse från fransmän som aldrig vet något. Jag tänker på måndagsrörelsen, Gunnar Hökmark och så vidare. Det var ju inom Moderaterna framförallt som det här har funnits ett engagemang för Baltikum. Hittar du ökat engagemang hos andra svenska partier också? Alltså jag tycker nog när det gäller engagemanget, åtminstone att jag ser det ganska tydligt idag på alla de borgerliga partierna. Jag tror också det finns ett intresse att bygga upp kontakter även ifrån till exempel socialdemokrater. Jag märker dock att de har lite svårigheter att hitta samarbetspartners. Inte minst i Lettland är det inte helt lätt att hitta något parti som svenska socialdemokrater naturligen kan samarbeta med. Och det är likadant i andra länder. Man ser till exempel på Estland, så det,
det socialdemokratiska partiet där, det är det som tidigare leddes av den nuvarande presidenten Ilves. Jag träffade herr Ilves på den estniska ambassaden i Bryssel för ett antal år sedan, och då hade vi inte sett tidigare, så han sa, jag kommer från ett parti som heter Moderaterna, sa han. Udokad heter de på estniska. Men vi är med i Socialistinternationalen, sa han. Men vi står till höger om de svenska Moderaterna. Då blir bilden lite komplicerad. Däremot i Litauen finns det ju ett klart uttalat socialdemokratiskt parti som satt i regeringsställning och ledde regeringen i ganska, ganska många år och som nu förlorade det senaste valet. Din första del av frågan gäller då om man, det finns en ökad kunskap om de baltiska länderna. Det tror jag nog man kan säga att det gör. Jag tror framförallt att det har spridits ganska mycket kunskap till andra politiker idag inom EU. Det tror jag är rätt så utsträckt. Man kan tacka rätt många av de ganska färgstarka politikerna från Estland, Lettland, Litauen som i det senaste valet valdes in i Europaparlamentet. Och många av dem har gjort sig mycket bemärkta där. Gjort ett väldigt bra jobb. Dombrovskis är en av dem naturligtvis, men flera andra. I Lettland finns det då en sån framstående person som den tidigare utrikesministern Rihal Pīks. Det finns ytterligare en tidigare utrikesminister, en lite äldre man vars namn jag nu har glömt, som också syns till väldigt mycket. Så att det är flera stycken som jag tycker gör ett väldigt fint arbete där. Så är det. Ja, Nej, det var hon där med. Du var, och sen kommer det. Om man nu ska minska budgeten med 40%, vilket innebär att man ska stänga vartannat sjukhus kanske, man ska stänga 100 skolor, det kommer öka arbetslösheten, många kommer inte kunna gå i skolan, folk kommer få mycket mindre betalt, få mer pengar. Hur ska man då kunna få med människor i någon form av rörelse? Det är ju så att man tittar ju vad du själv har du inte mat för dagen, då är du ju egoist. Hur ska du kunna, den här kommunikationen som du säger, förutsättning, jag kan inte se hur man ska kunna få med sig folket. Det finns väldigt stor risk för demonstrationer och uppror. Ja, så är det ju säkert. Sen är det ju frågan vad som då är alternativet. Det är nog ingen tvekan utan att det du pekar på när man stänger sjukhus och när man stänger skolor är en mycket dramatisk ökning av arbetslösheten. Och detta är ett land där man inte har något socialt nät. Man har ingenting att sätta in i det där läget. Där kanske man trots allt har en viss fördel i den bakgrund som Lettland och de andra baltiska länderna har. Att man tvingades att hjälpas åt i riktigt svåra ekonomiska situationer. Människor på landsbygden som hade sin egen lilla täppa så trots allt till att den fattiga släktingen inifrån stan fick tillräckligt mycket potatis. Jag hoppas nu att det inte går fullt så långt, men jag menar det är ett par varv ytterligare som den här skruven dras åt så närmar man sig ändå en sådan situation. Och då krävs det naturligtvis en viss internationell solidaritet, och det är där jag då tror, precis som jag sa i mitt tidigare svar till dig, att de internationella instanserna, både IMF och EU-kommissionen och grannar som Sverige till exempel, måste vara beredda att ställa upp och hjälpa till för att man inte ska gå in i en situation som innebär mer eller mindre upplösning. Ja, jag ställde under rasten till dig fråga och tänkte gå in i samma ämne. För du nämner ju att det blir ett det skulle blivit en dominoeffekt ifall inte Lettland blivit nu det land som tar smällen och låter bli att devalvera. Att bankerna i stor del av Europa skulle känt av den här ekonomiska smällen. Men nu har Lettland ställt upp. Lettland har inte devalverat och nu ska bara Lettlands befolkning ta smällen. Samtidigt så vet vi ju att bankerna i Lettland är nordiska för det mesta. Och de visste ju mycket väl hur 90-talets kris såg ut. Så de visste ju vad som skulle komma.
Så det måste finnas någon slags ansvarsklausul som man skulle kunna tillämpa. Inte bara svenska och nordiska banker, men även de här som skulle komma under dominoeffekten borde ju inse att ifall Sverige har blivit till den här syndabocken, de får inte svälta nu. De har ju blivit ett offer. De är ju inte skurken som det målas i media. Så min fråga är, var ska vi gå nu och kräva det här ansvaret? Vilka människor i Sverige, Norden, Europa vi ska konfrontera? Vi skulle behöva skapa en arbetsgrupp och utkräva det här ansvaret. Vem tror du vi ska gå till? Jag vet inte. Jag ser på ditt leende att du inser att jag inte vet detta. Man ska naturligtvis diskutera detta med många olika instanser. Det finns en anledning att föra upp detta med ansvariga i de olika bankerna naturligtvis. Därför att det är ju de som har drivit fram detta. Men det har ju handlat om väldigt, uppenbarligen väldigt lättvindiga krediter under en mycket lång tidsperiod. Alla vi som har köpt själv en ny TV för ett år sedan, och då märkte man ju hur noga det var med att kolla detta med kreditvärdighet och liknande, och fick ett brev hem där det stod att nu har vi granskat din ekonomi och vi ser att du faktiskt klarar av att köpa den här TV. Men hade man gjort något, åtminstone ett minimum av detta i Lettland, så hade man ju inte alls stått i den här situationen idag. Det är alldeles uppenbart att man delat ut detta hur lätt som helst. För det är klart att eftersom det handlar om stor del av svenska banker, så finns det ju anledning att ställa dem till svars för detta. Sen kan man väl konstatera att de har ju inte hela ansvaret. Det finns ju en flathet på den politiska sidan som då finns anledning att ta upp med sådana politiker som inte har varit beredda att göra i tid göra det som var nödvändigt att göra. Fler frågor? Jag känner ett citat av Fredrik Reinfeldt. Och vad innebär det som du har en svensk synpunkt och lättare synpunkt i praktiken? Alltså, om det nu stämmer det som jag läste i den här pressmeddelandet från den lettiska nyhetsbyrån Leta, så det är ju en tolkning som Dobrovskis gör där. Där han säger att han upplever att han har fått förståelse från svensk sida för den lettiska situationen och att Sverige därmed kommer att tala för Lettland i lite olika sammanhang. Om det då stämmer, så tror jag att det faktiskt är ganska viktigt, därför att hittills har ju liksom Dombrovskis och Repsor har ju liksom alldeles ensamma rest omkring och försvarat den lettiska positionen, och det verkar inte som de har fått så där mycket gehör för detta. Men om Sverige, som inte bara är ett stort land runt Östersjön utan nu dessutom om någon månad är EUs ordförandeland, kan uttrycka förståelse för att vi kanske måste börja ställa lite mindre krav på vad som går att åstadkomma i Lettland, då tror jag det kan vara viktigt. Och då tror jag då att Valdis Dombrovskis gör en riktig tolkning av det. Ja, jag bara kommenterar det här att jag läste också någonstans i en tidning att Borg hade sagt nej till vissa förbättringar när det gäller avkasta och sådär på grund av att man inte vet hur de svenska bankerna i Lettland kommer att se ut om ett halvår om regeringen inte måste gå in och stödja dem ännu mer. Du menar den svenska regeringen? Ja, den svenska. Ja, ja. Anders Borg hade uttalat sig. Så att de har liksom inte råd. Nej. Att höja avkassa och annat som Socialdemokraterna begär på grund av att de måste avvakta situationen i Baltikum med alla dessa svenska storbanker där. Ja, alltså det är klart att skulle någon av de svenska bankerna råka riktigt illa ut där, då handlar det om väldigt mycket pengar. Ja. Och då krävs det helt enkelt att den svenska regeringen kan ställa upp med detta. Så att jag tror att det är mycket bra idag att Sverige har en finansminister som verkligen håller i de där pengarna. Ja, men jag läste det. Ja, okej. Okay. Mm. Ja, titta en gång till.
Ja, vi är så artiga här och försöker hålla en bra stämning, men det började ju verkligen lukta Ukraina 1932 och det är ju inte rätt att föra sådär där ekonomisk folkmord på en befolkningsgrupp. Och att det är bara bankers intressen som står i centrum. Ingen pratar om Lettlandsfolket och dess intressen, som hade så höga förväntningar 20 år sedan på att väst skulle befria och skapa ett självständigt land. Det är ju så att människor dör av svält. Och vi pratar inte lyxkonsumtion, vi pratar verkligen att man hade 7 gånger mindre lön redan 2004. Än vad svensken hade. Och priserna var de samma. Människor lånade för att kunna leva vettigt och värdefullt och värdigt. Och nu är det ju svält nästa säsong, hösten, vintern. Det är svält. Och du står där och bara säger, nej, vi kan inte kräva någon på någonting. Allt är ju lagligt, allt är fint. Det är ju vansinnigt. Så kan det inte vara. Jag kan inte göra bedömningen om allt är lagligt. Det får man ju testa i så fall. Detta är ju en av de saker som den lettiske premiärministern nu har varit ute och sagt. Han har ju anklagat de svenska bankerna ganska tydligt för att de har begått felaktigheter. Och då får man ju kolla om det är på det viset. Det finns ju ett rättsväsende som kan göra det i så fall. Om det sedan är rätt väg att gå fram, det vet jag inte. Det är helt riktigt som du säger, det är ju enskilda människor som drabbas oerhört hårt av detta. Och framförallt de som redan tidigare hade det svårt för det ännu värre. Jo, under de här glada, vilda åren, var det någon EU eller IMF som varnade den lettiska regeringen för det här hög inflation, hög tillväxt och budgetförskott? Och om den varningen nådde fram, varför gjorde man inte någonting åt det? Framförallt tror jag att man kan säga att det gjordes alldeles för lite. Det är klart att det påpekades ju väldigt tydligt flera år i rad att inflationen låg på en alldeles för hög nivå. Men det som borde gjorts låg ju längre tillbaka i tiden. Då kan jag inte påminna mig att någon var väldigt tydlig, var särskilt tydlig om detta. Med att det gällde att hålla nere budgetunderskottet. Framförallt i ett läge där man hade hög ekonomisk tillväxt. Jag tror det var det grundläggande felet som gjordes, och det borde naturligtvis ha påpekats då. Det kan jag inte säga att EU gjorde det. Framförallt tror jag nog man kan säga att IMF aldrig gjorde det. Ja, vi har tid för några frågor till. 10 minuter om ni vill fråga någonting. Jo, jag vill fråga en fråga till. Tycker inte du att det är helt orimligt att de flesta banker i Lettland ägs av utlänningar? Att lettiska staten har under hela sista årtiondet ägt bara en bråkdel om någonting. Alltså den lettiska staten har väl inte ägt speciellt mycket banker, men man hade ju kanske kunnat önska att det hade funnits fler fria banker som hade varit större och som på det viset hade kunnat konkurrera mer. Jag tycker nog också att den svenska och de nordiska bankerna har dominerat alldeles för mycket. Men detta är ju heller ingenting som man liksom har påpekat tidigare, och även i det här läget så uttrycker nog de allra flesta en tacksamhet över att bankerna säger att de kommer att fortsätta att satsa på detta. Swedbank har ju så sent som idag gått ut och sagt att, eller igår var det kanske, att man skulle minska sin aktivitet i Ukraina, sälja av det till någon annan, men att man kommer att vara kvar i Baltikum. Jag tror nog att i det läge som finns idag så skulle man göra saker och ting ännu värre om det var på det viset att de här bankerna nu började dra sig ur Baltikum. För då skulle jag se väldigt negativt där på framtiden. Nu ser jag en väldigt negativ bild idag, i år, för de närmaste åren. Men gör man det som är nödvändigt nu, läsa av den här läxan, då tror jag man ska vara väldigt tacksam för att det kommer att finnas de kvar i landet som är beredda att satsa på detta land också. För att fylla på där, de banker som svenskarna tog över var inte i allra bästa skick. De fick faktiskt finansieras upp rätt tappert. Så det är lite av historien. Man hade knappast kunnat överleva på egen hand. Sen frågan är att det var ju bättre att
tyska intressen tagit en bank, österrikiska en annan. Det kanske varit politiskt lite mindre komplicerat. Inte alla i en korg. Men det var inte några glädjeplatser innan. Man ska till det möjligtvis också tillägga att för när det gäller andra länder så har de ju faktiskt också deras banker gått in i många, på många andra ställen. Alltså det har ju en mycket omfattande debatt i Österrike idag till exempel. Där deras banker har gått in till exempel i Ungern och andra grannländer där omkring och gjort det, därmed åtaganden som är betydligt större än det som vissa svenska banker har gjort i de baltiska länderna. Så att för deras del har det kanske inte varit så där lätt att dessutom då gå in på ytterligare något ställe och göra satsningar. Det har väl blivit på det viset att vi har väl då som svenskar känt närheten till Baltikum och därmed har det varit ganska naturligt för svenska banker att hitta en marknad just där. Ja, jag hade en fråga. Jag sitter och frågar lite grann om den ryska minoritetsbefolkningen då, och kan det inte vara så att motsättningarna, att det kan bli motsättningar mellan letter och ryssar? Läget kan, om det blir förvärras så att säga, och hur ser du på Rysslands roll i den här krisen? Det ska ju inte, det är ju ingen omöjlig utveckling att säga någonting sådant. Vi är väl många som har varit väldigt överraskade egentligen under alla de här åren att det har varit så lugnt som det har varit. Det är ett antal relativt små incidenter som har varit under den här tiden och egentligen inte mer än så. När man talar i varje fall med olika generationers ledande politiker i Lettland så har de ju egentligen för mig i alla fall hela tiden understrukit att de aldrig har sett några problem inom Lettland. Men däremot så har de ju rätt ofta haft problem med den stora grannen i öster. Och misstänkt ett antal gånger att vissa saker har satts igång därifrån. Alltså det allra tydligaste exempel på detta var väl från Estland för 1,5 år sedan när man då flyttade de här krigsmonumenten. Och de har väl helt tydligt, som jag bedömer det i alla fall, har lyckats härleda grunden till de oroligheter som då satt igång ifrån Ryssland. Inte minst det här så kallade cyberwar, alltså angreppen mot hela datasystemet och liknande, är nog alldeles tydligt att det kommer därifrån. Och det ska nog inte uteslutas utan att man kan se en uppföljare på detta i Lettland. Ja, om det inte finns några fler frågor så avslutar ni, och jag vill tacka dig igen en gång för att du ville komma. Och du kom från Malmö, tog dig tid och reste hit. Och jag vill också nämna att du avstod från ditt arvode till förmån för oss som är en ideell organisation. Tack så hemskt. Jag hoppas att vi kan fortsätta med den här typen av seminarier. De heter ju historiska, men vi tar upp aktuella ämnen. Och Diana Engstedt-Kromich är ju den som ser till då att vi har intressanta seminarier. Hoppas att vi kan fortsätta. Kanske vi kan inbjuda dig igen. Guidance. Jag ska ta perspektiv att det är det som finns och strises med kallas attpacka. Jag vet inte, det är en firma som kan visa bara runa här. Men
nevaldhets goda, ska jag säga. Ja, nej, men det styrs han då verkar väl ett och bara ett tandbanka. Men står man inte en bank till verkligen. Gör du något kallt? Här är det han startade att det ska jag bara lås från den. Gotland ska vi inte göra mer med jazzspel, för det är Fredriksport dogmatiskt. Det är Fredriksparspelet. Betjänt Fredrik, jag pekar mig för att vara stägat. Swedbank? Varētu pie piebalga aizbraukt? Kamēr viņš tur vēl būs, viņš jau... Cik ilgi viņš tur vēl būs? Nu, es domāju, pēc vēlēšanā viņam jau būs jauna komisija. Tad tikai kāds dažs nedēļas, ja? Jā, es domāju, ka viņš varbūt piedēļ pie tiem, kas nav sēdējis divus vairāk par vienu mandātu. Es nezinu, cik viņš būs tur, bet nu, viss mainīsies tur, tā kā... Ja, varbūt viņš dabūs sitt portfeļ ar, tas jau varbūt, viņš palīgs, bet dabūs sitt portfeļ. Tas nav īsti skaidrs, kā viņam. Kā jūs varat atzvanīt citādā? Kāds jums ir numurs? Nu, 018. Jā. 478. 1296. Jeb 08. 18. 06. 36. Paldies. Es neuztveru jūsu vārdu. Ditu rietum. Es nezinu, vai jūs redzējāt rakstu. No dienas? Nē, bija... Nē. Absolūti nekāda sakarā kīno. Aha. Bet es tikko e-mailā izsūtīju vienu rakstu par... Mums? Visai Latvijas listē, man liekas, kā viņš... Labrāt, gribētu zināt, ka jūs... Bank Fellan un... Litlandu Bank Fellan viņš saucās. Viens e-mails tāds tur ir. Okay, ar PDF failu. Vienu rakstiņu. Kā jūs sauc piedodiet? Man tā Dita Rietumi to vārdu esat dzirdējis, bet es nezinu... Vienā, bet tagad ir viena kīno meitene, ko jūs... Jums ir tas pats vārds, bet ar ko jūs nodarbojaties? Es ekonomi. Šeit Zviedrijā? Jā. Un jūs rakstiet arī, jā? Šeit un tad. Jūs rakstiet dienā, vai? Nē, nu dienā es esmu arī taisījis, bet nu tikai ļoti reti. Vai es drīkstētu jūsu e-mēlu dabūt arī? Jā, protams. Jūs baigi ātīgos, bet jautājums. Bet jūs noteikti esat e-mēlu listē, gan Gēteborgā, gan Latviešu listē aizgāja manas rakstus. Viņš saucās Litlandu Bank Fellan. Bank Fellan, den man jau sēk. Bet es esmu tikko nedēļu atpakaļ tikai. Nē, bet viņš nav pienācis. Man ir nekais nē. Es Thank you.